igen! Inte jag. Det är man kan snacka så. Aj! Vad fint! Ja! Det är ingen lampa. Det är ingen ljus på min mobil. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig brandkåren. Men det blir inte igen. Tänd ett hus och låt det brinna. Vad så duktig du! Tänd ett hus och låt det brinna. Låt aldrig brandkåren brinna. Tänd ett hus och låt det brinna. Låt aldrig brandkåren brinna. Kevin, hjälp! Kevin, jag sitter fast! Det blir lite mörkare. Kevin, kolla. Akta bilarna. Många bilar. Akta bilen! Bilar! Så, nu är jag klar. Det är dyrare än fyrverkare. Spring! Kevin, tänd! Då får den här. Vad? Inte det är på bilen, det är ingen lampa. Du borde hända. Men det blir ljusare igen. Tänd ett hus och låt det brinna. Tänd ett hus, låt det brinna. Låt nu! Börja nu! Inte på den här mobilen. Men så nära på bilen. Det är gröna saker! Det kommer grejer från himlen. 5% grejer från himlen. Fyrverkare göra så nära bilen och sen där. Det kommer grejer från raketen. Det är jättefint. Köpte du det? Tänd ett ljus och låt det brinna. Nu börjar det brandkåren. Vadå? Det är så jättefint. Vadå all? De tittar på det. Alla som bor där tittar på det.